Inom idrotten idag så har vi enigt ställt oss bakom att vi vill bygga en helt ny strategi för idrott hela livet. Det innebär att vi har fått det här benämningen att vi vill gå från en triangel till en rektangel. Barn och unga ska ju förstås ha möjlighet att träna och idrotta och vilja prestera på det som de önskar. Men vi måste också se att vi tar vårt ansvar att locka in ännu fler att idrotta hela livet. Att man får prova på många olika idrotter. Man får variera, kanske inte ha en sån ensidig träning och framförallt inte kanske att hamna på tävling- och prestationssidan för snabbt, för tidigt. Därför är strategin att vi ska kunna erbjuda många olika erbjudanden och sätt att idrotta hela livet.